Rollerblades! Yeah! Vem fan har sagt att livet ska vara lätt? För vi lever bara för att dricka öl och lukta svett. Ni vet att jag är äcklig och ställer till med trassel. Din brud har en fitta som luktar falafel. Hör du nu något konstigt, både Anton och Affe? Din brud var hemma hos mig och det var inte för att dricka kaffe. Ärligt talat mannen, mät dig inte med din grisbit. För Anton är tillbaka, din brud och föräldrar fritt. Det kan bara bli våld, real shit. Ärligt talat mannen, fan du vet att jag är cool. Och jag ser våran värld ifrån min rullstol. Shit fan, dra ditt äckliga luder. Du vet att jag ljuger när du hugger dig och suger. Och Anton är tillbaka, jag ser ut som Freddy Krueger. Kom hem till mig, bara rensa analen. För Anton är tillbaka, bara full och jättegalen. Och du ville vara som Anton, ingen annan kan. Bara steppa efter vilken och mäta sig med han. Så jävla fit, hora fan, jag fattar ingenting. Och Anton är pimpet tillbaka i string. För vem kan göra det som jag kan det? Vem kommer tillbaka, bara fuckar hela landet? Ärligt talat, polan, sluta, usch, det luktar illa. Eller vad säger du, Pernilla? Du, jag, Adde och Alex, det luktar gruppsex. Usch, shit, fan, fy fan. Anton är tillbaka, bara ja, ba, la, tju. Kom igen, vad är det? Refräng här då. Woo! Jag och mina vänner och Adde där bak, så kom igen nu och bara lukta oss. Det här är en äcklig och snuskig sång, så gör det till Sveriges nationalsång. Så sluta snacka polare, för jag har stånd. Och Adde sitt dipp på centimeter lång. Ge han socker upp i sätt så han kan få stånd. Så kör vi refrängen än en gång. Nej men usch, usch, skit samma. Vad som än händer, gör mig inte till en mamma. Usch, fan, smäll den magic finger. Hatar dig när mobilen ringer. Livet är fan, ingen dans på rosor. Och Anton och Adde, vi ska välja trosor och välta kossor ute på landet. Kom igen mannen med micken i handen. Kör skit är fett från Mesta underground. Kom igen nu och gör det bara som han. Vem kan göra det som Anton? Vem kan vara som Anton? Life for bitch, and bitch for life. Och Anton är tillbaka, fan klart det blir tight. Du ville bara bäta, snacka mycket som jag kan. Vem kommer tillbaka nu? Jag trappar otakt. Anton tillbaka, bara snack, snack, snack. Vem kan göra det som jag när jag blir lack? Och du skulle bli sexguru, men du liknar mer typ Pingu. Och du är bara som jag, men det kan du ej. För du gay, tjej, nej, hej, ej, yo. Nej, vem kan rappa fett som Anton bara kan? Och vem kan freestyla som han, vem han? Jag skulle droppa feta låtar, vem gör det som jag? För jag är tillbaka, bara reggae war dog. Kör vi svenska hiphop-stilen. Anton tillbaka, bara fuck många bilen. Kör i Sverige runt om av. Det är som honom. Jag kommer tillbaka, tappa luften. Kom igen nu och visa muffen. Vem kan göra det som jag kan? Kör på Afrika, lite angsang. Anton tillbaka, ingen annan är som han. Kom igen nu brother, don't forget your roots. Så Anton tillbaka, tänkte tell you the truth. Vill du vara så, oh fan. Får ont i magen, Anton upp i dagen. Skiter i lagen, klaga och skrik. För Anton är tillbaka, vill ha barn i en. Skitsamma. Jag skiter med det här och droppar en refräng istället. Det här är så fan reggae på svenska. Och du vill leva som jag, du måste väl skämta. För sanningen fram måste jag lägga en spel. Det är äckligt som fan som hade på alla fyra. Alla fans de står där och spyr. Och jag tillbaka nu och jag börjar bli yr. Ärligt polan, nu ska vi hiphoppa. Och pojkar är tillbaka, vi vill busa med din råtta. Ärligt talat polan, fan jag tror jag sa fel. Och ska du skälla mig, kom hit med ditt elfenben. Så ska jag vara seriös, varför lever vi för? Vi vill bara lukta svett, äta pajs och dricka öl. Gör mig inte till en pappa, fatta motherfucker. För Anton, jag kan inte rappa. Har insett det efter en lång tid. Och du kom till mig och du blev steril. Mongolid, shit vad kul. Anton, du kan vara ful. Komma till mig, vi kör med plastpåse. Om du måste så, kom igen. Åh, nej, jag, du, han, hon, vi, IP, vi kommer säga vad, nej. Står i mitt tompa, stönar och pustar. Och Anton gillar typ tidelag med strutsar.
söt som fan, men nu tog bitet slut, så wanda när tillbaka bitsug min. Nej, okej, okay, nu kör vi igen. Härligt talat, polan, ska jag vara korrekt, så säger jag som hade kom och sjuk på mig själv. Vi är dåliga, bra och ganska lite kromiga. Kommer jänta fram på sig och boffa, för han är tillbaka, han ser ut som en skinnsoffa. Vi är bra i takt, korrekt sätt, allt att tillbaka bara fett.